senaste matchen. Umeå mot Nässjö och Borås mot Södertälje. Starkt returtagande där och så ett trepoängsförsök som sitter här direkt, och det är Borås som tar ledningen i den här matchen. Fint skott ifrån Gutenius som satt. Hans och Borås första poäng i den här matchen. Hansson då. Hansson skjuter för en tvåa och den sitter där givetvis. Där på trepoängsskyttet. Lindqvist. Foul därifrån. Nej, nummer ett flätten är det som foular. Hansson. Förstår Borås för en stil. Gutenius foulad igen. Hägglund. Hans första foul. Chambers. Bra in i färgen Gunnarsson. Och nu är det Gutenius för en trea. Och han missar den. Hägglund i returen. Hansson. Olujitan. Olujitan tar sig in i färgen och skjuter därifrån. Och sätter två poäng. Chambers för en trea. Det studsar inte rätt för hans del. Och så är det Hägglund igen på returtagandet. Hansson. Hansson in i färgen. Det är bra spelat. Det är Butter som gör sina två första poäng. Åh, vilken bra passning in till Flatten! Skyler Flatten. Som jag tror att Borås hoppas kunna få ut ännu mer utav. Hansson. Skjuter därifrån och returen tar Borås hand om. Brooks tog returen och sätter också en tvåa. Derek Brooks, sina första poäng i den här matchen. Butler som står för en offensiv foul. Tre fouls på Umeå i första perioden. Lång trea därifrån och den sitter ju där. Flätten är det som sätter den. Hansson. Trepoängsförsök från Hansson som sitter där. Hans första trea. Faktiskt hans första trepoängsförsök dessutom. Men Borås leder fortfarande. Så ett trepoängsförsök därifrån som inte går vägen ifrån Brooks. Derek Brooks som snittar nästan 13 poäng per match. Hansson. Vidare till Olujitan.
i passningen. Hansson driver fram. Och så när åker på en stil, det där är en bra finurlig passning. Butler i färgen mot Gutenius och den sitter inte. Han får en ny möjlighet. Och vad han är stark här, men han får inte in den heller. Butler får inte in den trots två försök. Bra av Hägglund att ta den returen. Foul här istället. Var, men det är ganska mycket tid och fyra fouls redan på Umeå. Borås har bara dragit på sig en foul. Ja, det sitter där. Det är fint ifrån Dickerson som precis kommit in. DeMarco Dickerson som är näst bästa poänggörare i basketligan. Snittar över 20 poäng per match. Bara en poäng som skiljer nu och så är det ett försök igen här från Dickerson. Nu har de vänt på det hela. Han som inte fick starta idag. Ja, han får inte tillbaka. Eller Hansson. Starkt gjort här också. Åh, så går den inte igen då. Det är det Flatten som tar returen. Gutenius. Flatten. Så är det en foul här. Nej, det var ingen foul på Ludvig Johansson. Och så kommer två relativt enkla poäng också, sen ifrån Butler. Gutenius. Bra screen. Gutenius. Ja, två poäng. Sju poäng för Gutenius. Hansson. Och så en snäv vinkel, men den sitter där. På ett läckert sätt från Dickerson. Vilket avtryck han har gjort här. På en dryg minut speltid. Sju poäng har han gjort nu. Hans första trea. Time out. Köket sitter inte. Men inte i första försöket. Tre poäng ändå såklart. Första tre poängen är från Persson. Persson med sina första poäng när han satte den trean. Här har vi Hansson. Snyggt spelat. Ologitan lyckas inte. Nu då. Snabbt in i färgen. Brooks. Brooks har gjort fyra poäng i den här matchen. Väldigt disciplinerad Umeå sen de drog på sig sin fjärde foul. Och här får Dickerson. Hägglund. Hägglund vänder om och skjuter. Missar. Brooks.
kan ändå bli så att Borås kanske vinner den här perioden då. Får en ny chans här. Persson tar returen. Foul och så två straffkast. Det är sitt andra. Borås är just nu 100% i straffkasten. Fyra straffar. Serapovic inne på sin första minut i den här matchen. Returtagande står för Borås 2. Dickerson som missade. Inga poäng. Det är Goss som står och brottas där i färgen. Serapovic. Det är ingen jättebra passning där. Kom väldigt lågt. Slutminut. Trepoängsledning för Borås. Trippet till en poäng. Snyggt där ut från Oluitan. Ska vi se här. Vad kan Johansson hitta på? Passar istället och så är det foul. Kan de ta ledningen här ur? Nej, de slarvar bort det läget och nu borde Borås lyckas freda sig. Inget konstigt händer. Johansson spelar på klockan. Persson spelar vidare. Här kommer ett trepoängsförsök. Det är Andersson, men det lyckas inte. Sista möjligheten för Umeå. Missas. Börja. Boll från sidan för Umeå. Två poäng direkt här också, Gustav Hansson. Persson skjuter för en trea men missar. Returen är Umeås. Här då. Ja, kliver fram för att göra en poäng Dickerson. Ska säga att Borås har ett helt nytt lag här i början på andra perioden. Samtliga som satt på bänken spelar nu. Försök härifrån. Ja, det är Serapovic och en jättefin start. Ja, 7 poäng har de hunnit göra på väldigt kort tid här, Umeå. Får se om de kan rycka ytterligare. Här är Persson. Ja, får chansen igen, men då blockerar skottet. Ja, returtagande. Andersson är det som står för det. Nu är det Serapovic för en lång trea. Ja, det är nära. Det är foul på retur. Nej, det är Borås boll såklart. Umeås boll. Den sitter här ifrån Dickerson. En lång trea. 12 poäng från hans sida och hans andra trepoängare. Persson tappar den bollen. Åker de på en turnover. Dickerson. Och han faulas. Hansson. Serapovic. Ja, det är läckert. Det är en trea i den här matchen. Och det är hans andra trea, Serapovic. Han har gjort 6 poäng i matchen.
Han snittar faktiskt bara 3,8 poäng per match och det här är långt över hans snitt. Reducering därifrån Flatten som går upp på 7 poäng i matchen. Snart kommer Gutenius också in. Dickerson. Oh! En tvåa från Dickerson den här gången. Nu är han uppe på 14 poäng. Han snittar 20,6 poäng per match. Missar Flatten sitt skott. Fredrik Andersson är det som faular. Fredrik Anderssons första faul i matchen. Borås ledde efter första perioden, men nu är det Umeå som leder med 12 poäng. Nu är Gutenius inne igen. Gunnarsson inne också. Gutenius. Ja, det är starkt. Han sätter den där. Ja, en mycket fin trea därifrån. Och här är Gutenius. Två stycken straffaktion. Nu är det 4-4. Serapovic, Hansson. Hansson. Åh, här står de för en turnover och ett blockförsök på Persson. Oh, det är nästan att den sitter där direkt ifrån Gunnarsson. Gutenius lyckas inte heller på returen. Serapovic, 6 poäng i matchen. Ändå ett försök till en lång trea, så försöker Andersson ta returen men lyckas inte. Ordinarie femma igen. Och så startade matchen. Chambers faular. Såg också hur Umeå-spelaren som var skadad tidigare bärs av. Hansson. Hansson gör det så bra. 9 poäng i den här matchen från Hansson. Chambers. Jag ska säga att Umeå har 5 fouls nu. Offensiv foul här. Det är nog korrekt dömt ändå. Gustav Hansson sätter igång spelet från sidan. Gustav Hansson på 9 poäng i matchen. Går förbi Gutenius. Åh, hockar i 2 poäng. 11 poäng från Hanssons sida. Han snittar 15,6 per match. Andersson. Chambers lyckas inte. Starkt returtagande Umeå. Och Luigi Tan var det som gjorde det. Och så kommer Serapovic och gör sig där. 3 poäng. Ja, det var ingen bra statistik.
Brook spelar bra. Hittar till Gunnarsson och det är 2 poäng. Serapovic, långt 3-poängsförsök. Och så tar de också returen där i Borås. 16 poängs ledning. Nu är det 14. Nu krymper den till 12. Och det är flatten. Ja, det är 11 poängs ledning. Inte 12. Nu är det Gustav Hansson. Och då sitter 2 poäng. 13 poäng för Hansson. Ja, titta! En till trea bland de här lagen. Så Borås har vunnit väldigt många matcher. 2019 var senaste gången Umeå besegrade Borås. Det var här just Umeå. 86-80 blev det då. Efter en väldigt fin avslutande period som de vann 28-23. Bra spelat här i Borås. Öppnar upp för ett 3-poängsförsök. Det sitter inte. Gustav Hansson tar returen. Gustav Hansson. Bra spelat. Nu är det Andersson som försöker. Och det blir en airball av det. Aj, aj, aj. Helt öppet här borta. Gunnarsson. Ja, i och med att han satte 2 poäng blir det bara ett bonuskast såklart. Åtta poäng då för Gunnarsson i matchen. Serapovic. Ja. Ring och ut. Slutminut nu av den här perioden. Lång 3-poängsförsök. Utenius tar returen. Mot Andersson. Försöker vända runt. Passar ut igen. Brooks. Brooks driver mot Hansson. Skjuter. Returen. Brooks! Ja, den sitter där. Det är 2 poäng. Skiljer bara 7 poäng. Det var 16 poäng som mest. En miss och sen en som satt. Slutsekunder nu. Nu då skottförsöket. Dickerson. Ja, kan ju lika gärna skjuta här men så fumlar han med bollen till och med. Person och missar. Och ställningen efter själv har gjort 13 poäng i den här matchen. Brooks i Borås har varit bäst i returtagandet. 7 returer så här långt. Nu är vi igång med matchen igen. Brooks. Han har satt 2-2 hittills. Ah, missar! Hansson. Slarvar lite i passningsspelet. Four points.
andra anfallet i rad som de bara fumlar bort bollen. Ska vi se vad Borås kan hitta på här. Brooks passar vidare. Gutenius för 2 poäng. Jajamensan. Först 2 poäng från Brooks och nu 2 poäng från Gutenius. 4-0 hittills i den här perioden. Gutenius. De har satt 2 av 3 straffkast i den här matchen. Chambers uppe på 3 poäng. Gustav Hansson. Det skiljer bara 1 poäng när Hansson skjuter en 3. 16 poäng för Gustav Hansson. Hans andra 3 i den här matchen. Försöket från flatten sitter inte. Returen tar tar ju Umeå Serapovic, men nej, de får inte. Han vänder runt och sätter 2 poäng. Bra gjort en gång utav Butler. Ja, det är stil. Så de inte till något snabbt spel här. Gustav Hansson kommer ändå fram. Och så står han för en fin sak där mot Gunnarsson som faular Gustav Hansson. Slarvigt där, väldigt slarvigt, och det går väldigt fort också. Och det är en foul. Oh, den där passningen är svår, men han får tag på det till slut ändå. Nu är det Brooks. 2 poäng. Det sitter också. Brooks har satt 3 av 4 straffkast i matchen. Gustav Hansson. Bra spelat. Nu är det Hägglund för en 3. Han har gjort en poäng på hela matchen och nu sätter han en 3. Sitt första 3-poängsförsök. Utav Dickerson som kommit in igen. Lite illa för Serapovic att han redan nu har 4 fouls. Och kanske det inte blir så mycket speltid på honom resten av matchen. Nu är det Gutenius. Åh, vad bra spelat. Och där är Gunnarsson och det är foul. I matchen. Tredje för Borås i perioden. Och Umeå har redan kommit upp i 5 fouls. Åh, det är en klockren block. Och nu vänder det igen. Det är Dickerson. Här är det helt öppet för Hansson. Som missar en 3. Gutenius och returen. Och det är faktiskt Umeås tavla. Och sätter den inte ändå. Matchen. Missar dock den där.
Chambers. Gutenius. Gutenius vänder och skjuter 2 poäng. Starkt utav Gutenius som går upp på 17 poäng. Endast 5 poängs ledning. Nu sätter han 2 av 2 den gången, starkt. 6 poängs ledning för Umeå. Brooks. Oh, den studsar ut. Dickerson. Butler. Bra spelat. Olojitan. Och returen tar Borås. Flatten. Ja, inga problem att sätta den. Dickerson passar ut hit. Här kommer Hägglund. 3 poäng från Hägglund. 6 poäng i matchen från honom. Hans andra trea. Han sätter bara 3 poängar i den här matchen. Snart kommer Andersson in för Umeå. Sebastian Andersson. Han får inte mycket speltid, snittar knappt 6 minuter per match. Och här kommer 2 poäng från Umeå och nu är det timeout i Borås. Ja, nu är det inte jättemycket tid kvar. Av den här perioden alltså. Offensiv fall nu. 10 poängs ledning för Umeå. Deras största ledning i den här perioden faktiskt. Gutenius. Gutenius in i färgen. Spelar vidare. Och så kommer 3-poängsförsöket. Och det sitter därifrån Persson. Andreas Persson. Med sin amerikanska pappa och sin svenska mamma. HFUM Uppsala är hans moderklubb. Gustav Hansson. Bra spelat. Andersson försöker hucka i den där. Går inte. Returen då. Det tar Borås. Gutenius finns längre fram. Försöket ifrån Chambers. 3 poäng. 6 poäng för honom i matchen. Hans poäng har tidigare bara kommit från straffkasten. Flatten. Försök till 3 poäng. Det går inte. Nu är det bara 4 poängs ledning. Flatten. Och returen tar ingen. Förrän Umeå tar den. Dickerson. Banans bästa spelare kanske. Ja, det är han och Gustav Hansson i så fall. Hansson med 18 poäng. Dickerson med 17. Sebastian Andersson missar. Han missar därifrån. Andreas Persson. Nej, sitter inte där heller, men då tar Gutenius returen. 14 nya sekunder. Åh, vad bra spelar Persson. Och så kommer blocken. Olojitan. Steg fel på Olojitan. Titta här på Persson som lyckas. Och det är 2 poäng. Hansson. Borås kan hinna med ett sista anfall.
innan pausvilan. Här är Serapovic för en trea. Den sitter inte och returen då tar faktiskt Borås. Johansson, det är foul och det är Dickerson. Inga problem. Kyligan håller sig, Johansson. Sista anfallet nu för Umeå. 7 sekunder, 6 sekunder. Trepoängsförsöket. Det är Hägglunds och den sitter inte. Borås kan ta ledningen och måste skjuta nu. Dickerson. 17 poäng. Behöver komma upp i mer poäng nu. Gjorde inga poäng här i tredje kvarten. Oh, missar sin första straff i matchen. Står kvar på 18 poäng. Men jag gör i alla fall poäng efter en liten torka. Trepoängsförsöket går inte hem och returen, det är foul. Han är utvisad, utfoulad borta från matchen. Han stannar på knappt 17 minuters spel och gjorde 9 poäng. Inledde starkt i matchen. Nu då, Gustav Hansson, du passar därifrån. Och då sitter den där istället. Mycket läckert. Oloyetan går upp på 12 poäng. Johansson. Ja, det är en lång trea. Det är svår att sätta. Gustav Hansson tar returen. Nyförvärvet från Köping. Johansson passar vidare och då sitter också det försöket. 2 poäng. Backar in här i färgen. Starkt, starkt av Butler. 2 poäng. 11 poäng från Butler. Som snittar 12,6 poäng per match. Jag är nästa uppe på par med det. Johansson, spelet går vidare. Det är 3-poängsförsök, det sitter inte. Hägglund där är bra i returtagandet den gången. Bra start för Umeå. 6-2 i den här perioden. Hansson. Bra spelat av Hansson. Här är Butler. Butler. Tvungen att passa och så tar han sig ut i färgen. Annars blir han avblåst. Dickerson. Nej, det vill sig inte den gången. Oj, vad öppet det var. Och vad öppet det är. Andersson. Lagkaptenen missar. Borås som är kända för att ha ett bra trepoängsskytte efter flera. Botold in, lagkaptenen som bara spelat 4 minuter i den här matchen. Butler. Ja, det är bra Butler. Chambers.
Nej, det har inte stämt i skyttet här i början på fjärde perioden. Inte alls. De har nog inte råd att bränna chanser här i fortsättningen. Gustav Hansson. Returen! Och det är Borås som tar den. Gunnarsson passar vidare. Här kommer Flätten. Flätten passar. Bra, Flätten! Och det är foul. Det här skottet sitter inte. Försöket ifrån Brooks. Nej, det är illa. Missar för andra gången när det kom till straffkasten i den här matchen. Åh, vad starkt också. Och så är det Gutenius, men det är foul. Det är två... Oh! Den går in. Gutenius. Gutenius vänder åt och skjuter. Den sitter inte. Åh, lurig passning Hansson till Butler som skjuter. Han missar och returen tar Borås. Ett bra läge för Butler. 6-poängsledning och så blir det en foul på vägen fram. Fjärde perioden och ett Umeå som är mycket mer disciplinerat än tidigare i matchen. Där sitter den. Gutenius. 3 poäng. Gutenius. Henrik Svensson coachar intensivt nu från sin position från bänken. Och så kommer Butler fram med 2 poäng. 15 poäng i matchen för Butler. Han håller den här. Han får fram den. Trycker sen till Butler. Till en stark avslutning nu från Borås. Och då är det sånt där som kan sitta från Flätten. 18 poäng nu i matchen från Flätten. Tre fouls var i den här perioden för lagen. Olyta missar. Chambers missar och Gutenius får returen rakt på sig men missar att hålla den. Dickerson, oj! Dickerson missar! Han missar den! Noterat nummer 28, Goss. Han sitter på bänken och inte spelar särskilt mycket i den här matchen för Borås. Bara 2 poäng gjorda också i matchen. Borås som fortsätter att missa. Ett försök härifrån sitter inte. Mycket viktiga poäng nu. Flätten. Returen. Den sitter till slut genom Gunnarsson. 9 poäng för Gunnarsson i matchen. Gustav Hansson. Gutenius. Blockar, ingen foul. Men det här är ändå långt ifrån avgjort. Men varenda poäng blir så viktig nu. Oljetan passar vidare. Och så kommer en lång trea från Gustav Hansson. Det sitter inte. Gutenius tar returen. Snabbt över halva plan.
Butler riskerar att bli utvisad. Han har ju fyra fouls. Här är Gutenius med en lång trea. Han sitter där! Den sitter från Gutenius. Genombrottsförsök, han passar vidare där och han sitter där istället. Ja, det är stabilt av Brooks. 19 poäng i matchen från hans sida. Det är lika läge med slutminut. Lika läge. Tvåpoängsförsöket sitter inte och så tar han returen också på Ross Gunnarsson. Oerhört viktigt läge nu. Gunnarsson. Flatten. Flatten. Gutenius finns och är ganska ren och här blir det istället Brooks. Brooks! Brooks gör det! Ja, Umeå kan kanske sätta en helt avgörande boll här om de sätter en trea. Tar ett långt anfall självklart. Dickerson. Dickerson för en trea. Den sitter inte och då är frågan om inte det är Borås som vinner den här matchen. De vinner!